Alltså, är du chockad eller förväntar du dig det där? Jag förväntar mig. Jag sa till henne i där uppe, ja, du kommer gå vidare. Det är liksom solklart så. Sa du? Ja, ja. Nej, jag förväntar mig absolut inte det. Men alltså, vad gick liksom genom huvudet där när du fick höra ditt namn? Jag kommer inte ihåg. Jag blev bara sjukt chockad. Ja. Men du, Loreen ändå vunnit Eurovision och allt det där. Vad tror du att hon föll på? Jag vet inte. Alltså jag själv tycker jag att hennes nummer har som sagt budskap och låten är så sjukt bra. Jag har ingen aning. Men många säger det här med att det är för komplicerat, svårt att förstå och sådär. Vad sa du? Att det är för komplicerat och svårt att förstå och sådär. Ja, alltså det är en grej med liksom med Melodifestivalen. Pop går ju hem liksom. Jag vet verkligen inte. Det kan vara det. Jag har inte tänkt på det. Okej, du verkar lite omtumlad nu. Ja, det är jag. Jag kan inte tänka riktigt real straight. Men hörru, har du hunnit prata med din flickvän någonting då? Bara fick en kram och en puss och sen så var jag tvungen att ställa mig. Ja, hon är här på plats redan. Ja, hon är någonstans. Right. Men vi kommer ju säkert träffa er på efterfesten också. Det gör ni. Ja, vad härligt. Men du, då ses vi senare då. Det gör vi. Grattis. Tack så mycket. Tack.